Ripp Olle Hermansson. Ja, men idag så ska jag och Lycke då. Men Olle har ju dött. Ja, men vi ska köra en challenge. Ja. Prova ditt såser. Och jag ska vara programledare. Ja, Märta Holgersson. Så... Nu kör vi! Ja, nu kör. Då ska jag gissa vilken smak det är då. Alltså bästa IFK. Så, nu ska de börja smaka här då. Då kan ni få börja med denna. Ni ska testa båda chipsen. Vi tar den gamla varian. Vilka färger det är. Men börja med den. 2018. Börja med den. 2020. Nej, 2020. Börja med den. Jag tror jag vet vilken det här är. Ska vi gissa smak? Men jag fattar. Ja, ni ska gissa smak. Ta, ni får testa med båda. Jag börjar med... Ja, jag kör också det då. Det är lätt. Fast jag vet inte om det är chipsen som smakar. Okej, okay, men smaka, ni måste testa med båda chipsen. Okej, okay, jag vet ju vad det är. Ja, jag vet. Testa med båda. Lycka får börja säga. Kan jag med? Okej, nej, vi säger, alla säger samtidigt. Ett, är ni redo? Kan ni testa med båda? Men vänta, jag vet inte ens vad smakerna heter. Okay, ja, men det finns rostad paprika, sour cream, vitlök och dill. Jaha, okej. Okay. Det här är lätt dill. Ett, okay. Två, och vad sa du? Dill. Vad sa du? Sour cream. Vad sa du? Dill. Alla får igen. Va? Va? Är det vitlök? Vitlök. Det är inne. Nej, vänta, jag måste smaka. Varför visar du? Mm. Okej, okay, då ska ni få ta den där nu. Får bara smaka. Okej. Okay. Testa den nu då. Ja, jag tar samma chips igen. Då var det chips. Men du måste testa på båda. Men du är inte med liksom. Men vem smakar? Testa med båda. Jag vet. Okay, men säg inte den. Testa med båda chipsen. Jag tror jag vet. Då tog jag det andra chipsen. Jag vet inte. Okej, är alla redo? Nej. Mm. Jag tror jag vet. Jag tror också jag vet. Okej, först säger Lycka då. Vad tror du? Sour cream. Vad tror du? Sour cream. Vad tror du? Sour cream. Alla fel. Det var dill. Men det smakar inte ett skit dill. Jo, det gör det. Är det där? Noll. Nu testar vi den. Men nu vet man ju. Men det här kommer inte. Men det smakar inte din. Testa den. Filma mig. Filma mig. Jag tog den igår. Är det den här nu? Men vi vet ju vad det här är. Det är det här sour cream. Insane. Är ni säkra? Det fanns en annan smak också. Det fanns ranch. Det där är antingen sour cream eller ranch. Okej, okay, ingen av oss vet vad det är. Mm. Fast det här är ju sour cream. Är det sour cream eller ranch? Men det, alltså ranch varför pratar du ranch? Branch, french! Fast det är ju orange och orange. Ja, jo. Det måste ju vara den här färgen. Den var ju svingod. Vad tror ni då? Det där är ju lätt sour cream. Okej, okay, ett, två, tre. Sour cream! Okej, okay, direkt. Vad tror ni den är? Det är okej, okay, det där jag tar är de här. Det är antingen ranch eller rostad paprika. Ranch. Det är rostad paprika. Rostad paprika är tillbaka. Säg inte om ni vill. Mm. Och fy, den här var inte så god. Jag testar med de andra chipsen nu. Jag tycker den här var god. Okej, okay, vad tror ni det är då? Ranch. Ranch. Vad tror du? Ranch. Nej, det är fel. Det är rostad paprika. Men vad är det här? Det var ingen som hade alla rätt. Nej, men de smakar inte. Märta Holgersson pratar så här. Wine, French, fry, fram. Så de hade typ fel på alla. Men ska vi köra så här? Ja, men det smakar. För skojs skull så ska jag prova alla smaker tillsammans. Sen börjar jag. Gammal. Alla testa. Gammal. Men den smakar. Åh, vad mycket sås och fy vad det ser ut va. Okej,
Kan vi ta alla samtidigt? Nej, det rinner, det rinner! Slicka då. Ta dem bara! Okej, ett, två, tre. Alltså det... Det smakar inte så mycket. Nej. Smakar typ... Men vilken var er favorit? Alla. Min var ju den här. Min var den här. Ja, det var min också. Den här var så himla god liksom. Jag gillar den här. Men vi... Ja. Okej, då får jag bara se så här. Så. Tack för att ni kollade på den här videon. Lajka! Gilla, dela, prenumerera. Och tack för 44 prenumeranter. Och då så gör vi så här. 1, 2, 3. Åh! Jag ska fira med lite dipp. Ja, dippsås. Så, ja, det var svårt som ni kanske förstår då. Hej då!